Ja, jag har följt den så gott jag har kunnat. Man har nästan inte kunnat gå ifrån sin dator och sina medieuppdatering förrän man, det har hänt massa nya saker och nya personer har uttalat sig och kommit med olika oförsonliga utlåtanden om de andras görande och låtande. Det är liksom ett sönderfall i realtid har man tänkt nästan att det är som har skett här. Vad har förvånat dig mest? Oförsonligheten. Att här har vi alltså människor som har uttryckt sig otroligt respektfullt om varandra, som har ingått i ett sammanhang som Svenska Akademien, som är präglat av någon sorts värdighet, att man står över de här tjafset i sociala medier eller i samhället. Man håller på med sina saker från och sina traditioner från 1700-talet och man tilltalar andra herr och fru och direktör och vad det nu är. Och plötsligt så är det som att de hatar varandra. Det har förvånat mig väldigt mycket. Jag trodde de stod varandra närmare. Och sprickan mellan de här två falangerna som vi har sett allt mer utkristallisera sig, skulle man kunna säga att det rör sig om det äldre gardet versus det yngre? Ja, jag tycker att det ser ut så. Jag tycker det ser ut som att Claes Östergren och Peter Englund och då även Sara Danius, som är, de är födda på 50 och i Danius fall på 60-talet. Och medan de andra är mer 40-talister, skulle man väl kunna förenkla till att säga. Det ser ut som att det är en generationsfråga här, ja, det gör det. Vad skulle du säga är grundproblemet i den här konflikten? Ja, vad är grundproblemet? Ett är ju då en sorts förutsättning som jag inte tror att man har tänkt på. Det är att det nog handlar om ganska stora egon i det här sammanhanget. Det tror jag är en grundförutsättning för att de här, när sprickan ska kunna växa så snabbt, att Sen har vi liksom då sakfrågan där vi kom in på, ja, det är en sån MeToo-grejen och avslöjandet om kulturprofilen här i höstas som gjordes och så. Det har ju på något sätt ställt saker på sin spets. Jag undrar om det också är den här typen av känslan av att det kommer en ny generation som på något sätt har mer energi än den gamla och att den gamla generationen då vill hålla kvar dels för sin makt och sitt inflytande och sitt problemformuleringsprivilegium, som det heter med ett vackert ord. Ja. Kan Sara Danius sitta kvar? Ja, jag hoppas att hon kan det. Men om det nu är så att hon utsätts för någon sorts misstroendevotum här i senare eftermiddag, så har ju väldigt svårt att tänka mig att hon skulle kunna gå, bli avsatt som ständig sekreterare och sen så gå på möten som om ingenting har hänt. Det skulle ju, då är hon ju starkare än någon som trodde att man kunde vara.